kan börja bli stjärnor på huvudet eller vad? Ja, då är det jävligt nära. Eller klarar du? Ah, så nära! Du verkar hitta... Ja, ah, jo. Jag vill hitta något. Jag vet inte vad som konstigt är. Jag fick det här på en gång också. Men... Va? Jag menar att jag fick henne i huvudet. Men du så tog det kanske 5 skott sen så dog jag. För en annan gång jag fick henne i huvudet efter jag hade dött. Så han bara kastade några 2 bollar som var han död. Kändes som, jag vet inte, eller får man inte ändå ställa sig där för att spela på honom? Shit. Det här spelet i alla fall kommer en jäkla massa Andrew. Mycket ilska här i alltså. Du, det här värde 4-1 är inte att leka med heller. Nej, vad fan. Ganska utmanande. Skojar du? Jag klarar det. Ja, rätt. Tog ju bra mycket kort tid för dig, man gjorde på mig i alla fall. Ah, det är inte. Ja, jag står på den nu, ja. Ja, du kommer längre. ja, du kommer märka av. Du, det räcker inte. Nej, det finns ingen logik i det här spelet. Ja. Men varför 3 studsbollar liksom? 2 håll för lite. Man dör ju om alla 3 träffar ju. Ja. Alltså. Tänkte de inte på det när de gjorde spelet eller? Eller vad det är de gjorde, de sadisterna. Det är en jäkla stereoanläggning också. Alltså hur... Det var en jäkla massa studsbollar alltså. Mm.
med högtalaren. Jacka VHS sen. Det är inte någonting vi gör. Nej, de skojar. Nej, fy fan. Är det du då? Måste börja om från början. Alltså du ska ju... kommer du till förstärkaren så har du kommit för långt. Ja. Du ska ju upp på Nintendo, sen ska du upp på VHSen, sen ska du till vänster upp på vägguttaget. Och sen ska du upp på bordet därifrån. Så har du ramlat ner, blir typ högtalaren och förstärkaren, så har du kommit för långt. Förstår du vad jag menar? Ja. Ja, har du, eller hade du förstått det redan? Ja, jo, jag valde det och hoppade på det i taget. Ja. Alltså det kan inte bli så mycket svårare så här. Det här måste ju typ vara sista banan sen typ. Alltså shit, alltså det här är ju nästan de här mönsterna. Det är ju överallt. Alltså det är bollar överallt så fort. Alltså de kommer ju typ i när man hoppar upp i luften, så kommer det bollar i ens bana, så att man har inte en chans att... Men snälla säg att jag fick börja där uppe. Ja. Det ska vara lätt alla gånger, Jakob. Ja, du. Ja, du ska i alla fall vara mänsklig. Mänsklig? Det är för fan bara ett spel, Jakob. Tänk så. Det är bara ett spel. Det är bara ett spel. Nu dör jag typ nästan med fit bara för att jag vet att jag fick få en checkpoint, så att jag vet att jag har fullt liv hoppar över nästa kant. Ass... Hur ska jag... Jaha, vad jobbigt. Jag ska hoppa över typ från upp på högtalaren och där står en jävla tändsoldat, så när jag hoppar rakt in så ramlar jag ner. Du kommer nog fel i taget, jag. Hur? Det är bara att komma långt ut på kanten. Fan, man hoppar från bilen. Ja, exakt. Du går ju videon så hoppar du. Det gäller att komma långt ut på kanten på videon då. Här hoppar man bara ner på järnstaken. Ja, det gäller att komma ut på kanten på. Det blir en lång, vad heter det, sändning på Twitch nu. Ja. Det är säkert att vi får inte sända back så här länge så. Efter en halvtimme har du säkert slutat sen. Får du liksom lägga upp dina bossfighter sen eller? Ja, men tänk där. Tänk om det inte att vi sparat. Ja. Tänk där, nej, vi måste sända en halvtimme åt gången. Då har vi suttit upp ett nött där bara för att vi ska bli klar. Men nu har vi kommit så pass långt så nu tänker jag kommer ju aldrig spela om det här spelet någonsin i hela mitt liv. Det känns ju lite om vi är lika bra i här igenom det. Ja, det blir nog fan att sätta upp en sån här highlight. Eller hur? Det här? Ja? Jag vet inte vad det finns att highlighta. Det är ju bara massa misstag. Det finns ingenting man gör bra i det här spelet. Du kan ju bara... Vi highlightar mina bossfighter. Ja, men det finns ingenting man gör bra i dem. Ska jag sitta och highlighta typ en timmes bossfight? Men alla fail. Ja, men det kommer vara typ död. Ja. Den videon är ju, alltså det är ju allt jag spelar är ju fail. Ja, det är egentligen. Klarar du igenom den här? Nej, jag började börja om från början. Jag klarar inte av att hoppa från bordskanten. Han fick ju börja om här nere. Ja, det är ju typ mitt av hoppet så ramlar ju ner på början från början.
Är det du som räknat henne några gånger vi har dött då, Simon? Skulle vara kul faktiskt att få reda på. Det är för många gånger, Jakob. Det är så många gånger att jag ska bli deprimerad av att räkna. Ja. Don't say. Titta på, gud jag hatar studsbollar. Fuck! Så måste man ramla ner då. Så går det om det på isen. Nu, äntligen. Alltså man måste ändå sända längre än en halv timme. Ja, det. Men jag tänkte om det skulle vara så. Nu sänder vi så länge som vi vill sända. Kan du berätta för alla sen att du har spelat ut det här spelet? Alla, tycker jag alla. Jobbar kompisarna på kommunen? Ja, de bryr sig ju verkligen. De vet ju sitta, jaha, Nintendo, vad är det för? Ja. Oj. Men är det ingen där som någon som har spelat 8 bitar än? Ja, egentligen, nu. Någon där borde ju ha fall. Nu klarar jag banan i alla fall. Ja, det finns en bana till. Yay. Nej. Ja. Är det ingen där som är typ såhär Nintendo-generation? Ja, jo, de är ju bra mycket över. Det är ju typ så fan Eniac, det tror jag var deras grej. Ja, BRB måste gå och pissa. Jag hör, ska fan. Ta det, Topo. Är det så frustrerande, jag? Slippa kolla på det här. Att vi har satt nyss på varför jag hoppar och så ramlar ner det här i talen. Ja, exakt. Vi ser det härligt. Ja, vad varför? Jag ska pipa. Ja, du har nog spelat i 2 timmar i alla fall. Vad har du gjort? Ja. Kan jag tänka mig. Jag drog igång min broadcast när vi började spela. Ja. Exakt. Det står nog bara halv 2 timmar. Alltså jag hatar de där jäkla studsbollarna. Vad ska jag göra? Finns fan inget värre än dem. Nej, alltså. Fattar du nog att det kommer så många andra.